en gravid video för att vår bebis har nu äntligen kommit ut. Han ligger och sover i sitt lilla babynest. Så att om ni hör lite snarkningar så är det han som låter. Jag tänkte berätta om förlossningen idag. Och jag är lite rädd att han ska vakna. Så det har tagit så lång tid för mig att få honom att somna idag. Så att jag ska kunna spela in den här videon. Så att jag egentligen hade jag velat viska. Men det kan jag inte göra. Men i alla fall, jag ska berätta om förlossningen idag. Och jag vill börja med att säga att om någon av er har förlossningsrädsla så ska ni inte titta på den här videon. För att det slutade inte så bra nämligen. Bara så att ni vet så har jag det sagt. Och som ni vet så har jag skrivit upp lite på mina anteckningar på telefonen. För att det är så mycket som jag har glömt bort. Så att jag har liksom antecknat från journalen och sådär. Så det är därför jag kommer kika ner lite ibland. Som ni vet. Så att den 4 oktober på kvällen vid 11 ungefär så ska jag och Tom gå upp och lägga oss. Och då, innan jag lägger mig i sängen så känner jag mig lite konstig i kroppen. Så jag står och typ masserar mina höfter och typ vickar lite och håller på så här. Och bara känner mig lite konstig. Och så säger jag det till Tom. Och vi hade tänkt sätta på en film typ, men han bara, vi måste sova direkt. Om det sätter igång nu så måste vi ha fått sova lite. Så han somnar. Och jag kan inte somna utan jag ligger och scrollar på TikTok typ. Jag känner hur det börjar mola lite. Och eftersom jag inte har haft några förvärkar eller någonting innan. Alltså jag har inte haft någon känning alls innan. Så fattar jag att det förmodligen kommer sättas igång nu. Så jag ligger och kan inte sova på typ en och en halv timme. Och sen så väcker jag Tom och säger att jag har börjat få verkar. För att jag hade bestämt att den här gången vill jag inte vara själv någonting. Så att jag väcker honom direkt. Så ringer vi till BB. Vilket också var med i planen att vi ska ringa dem direkt när jag får några känningar eller någonting. Så att de har koll på att det är igång. Så vi ringer dem och säger att verkarna har börjat. Och hon säger att jag typ ska hoppa in i duschen och ja, hitta på något mysigt. Och försöka smärtlindra lite och sådär. Och så ska jag ringa tillbaka när verkarna är svåra att hantera. Jag börjar direkt. Vi har inte tvättat våra lakan. Och jag ville verkligen komma hem från BB med liksom krispigt rena lakan, så att jag går ner i tvättstugan och börjar tvätta och ber Tom göra det sista i huset, så att han sätts i arbete och börjar göra rent på toaletterna, för det var också, man vill ju att allting ska vara rent när man kommer hem, det är liksom, eller jag vill det, och det var de två sista grejerna som jag skulle göra. Jag skulle tvätta lakanen och så skulle jag göra rent toaletterna. Så vi håller på och joxar med det, och under tiden så blir verkarna starkare och starkare. Så jag håller på och tar verkarna medan jag tvättar och donar och viker kläder och packar det sista i BB-väskan och sådär. Och sen så hoppar jag in i duschen och så står jag där i typ en och en halv timme. Och det är så skönt. Jag står och tar verkarna, typ håller i knäna och så får det varma vattnet komma på ryggen. Och det var så skönt. Timmarna går ju här liksom och Tom börjar bli lite nervös. Så han är den som liksom, du, nu tycker jag att vi ringer, nu tycker jag att vi ska åka in, så att jag är lite så här nervig. Och jag känner mig väldigt lugn, även om det gör liksom ont nu och att det är supertäta verkar. Det var täta verkar från början. Direkt när det satte igång så kom de typ vart tredje minut. Och precis så var det med Sam. Men trots att det gör ont och liksom sådär så känner jag mig väldigt lugn. Så jag säger åt Tom och liksom, det där får du lägga av med, för jag tycker det här går toppen bra och jag har det så skönt i duschen. Men ja, så jag säger åt honom att han måste chilla. Så han fortsätter att hålla på och röja och städa och skrubba. Ja, men sen i alla fall så klockan 4 så ringer vi till BB och säger att nu gör det riktigt ont. Och hon säger då att det är knökfullt i hela Stockholm.
men att vi får komma in till mottagningen och göra en undersökning. Då ringer vi till Toms föräldrar, så de kommer och tar Sam. Toms pappa skjutsar in oss till BB. Så får vi direkt i alla fall ett undersökningsrum och får göra såna här CTG på magen för att mäta värkarna. Och så kommer de och undersöker mig och ser att jag är öppen 6 cm. Och jag blir superglad, för att då har jag klarat en så stor bit själv. Och är nästan förvånad över hur lätt det gick den här gången. För att med Sam så kräktes jag direkt och smärtan var, den kändes väldigt liksom brutal från första stund egentligen. Och nu hade det gått så bra och jag hade varit så lugn. Och, så jag kände mig väldigt glad i alla fall att jag hade klarat hela den biten själv. När jag ligger i undersökningsrummet så... Då börjar det komma väldigt intensiva värkar. Och det kan man också se på CTG på skärmen, att de går upp väldigt, väldigt högt nu. Precis då så säger de också att det finns ett rum ledigt till oss. Så vi får komma upp till ett rum. Alla är ju så himla fina. All personal är helt otrolig. Så att hon, den barnmorskan då som jobbade natt, hon har ju då läst min förlossningsplan och vet att jag vill ha epidural så fort som möjligt. Så hon frågar, eller hon bara, nu du vill ha epidural eller hur? Men då beställer jag den på en gång så att du kan typ få vila lite. Så narkosläkaren kommer direkt och sätter epiduralen. Och den här gången sitter den perfekt. Men sen funkade den ju inte alls i princip. Så det är jag också så glad över. Så att jag och Tom lyckas faktiskt sova i typ 2 timmar. Vilket också är helt sjukt. Jag blev bara så här... grej på grej så blir jag liksom chockad över hur mycket lättare det är och hur mycket bättre det går jämfört med förra gången. Och nu ska vi se vad som händer sen. Så vi sover 2 timmar och sen så är det ju morgon, jag tror klockan är typ 8 eller någonting. Så kommer nya barnmorskor in. Då är det 2 barnmorskor och en undersköterska som kommer in. Och de är helt otroliga. Så de kommer och då ligger jag i sängen och har precis vaknat. De kommer och är väldigt liksom klappar på mig och bara, hej, vi har läst igenom din journal allihopa och vi har liksom stenkoll på dig och det här kommer gå så bra. Vi kommer få en sån revansch, vi kommer hjälpa dig och när bebisen kommer ut så kommer alla vi 3 vara här. Nu kommer jag upp i alla fall och är upp och går och byter lite mellan den här gåstolen och pilatesbollen och vi lyssnar på musik och vi dansar och vi har det så mysigt och allt går så bra. Och nu är vi ju långt inne i förlossningen. Nu är det ju liksom, vad är klockan? 12 eller någonting. Timmarna går nu i alla fall, det händer inte så mycket. Men så vid klockan 2:30 någon gång, då är jag öppen 10 cm. Så ska vi börja försöka krysta. Så tog det lite tag innan kryssverkarna kom och de fick hjälpa lite med värkstimulerande dropp. Då så fick jag väldigt, väldigt starka kryssverkar. Det var också någonting som jag inte heller upplevde med Sam. Det här som alla pratar om, att det kommer som vågor och att kroppen liksom trycker av sig själv. Man, det är knappt att man måste göra någonting, utan det är bara att kroppen gör det jobbet åt en. Liksom. Men jag håller på, jag krystar och... han kommer inte ner med huvudet. Så att vi håller på och till slut så har jag krystat i 1,5 timme. Utan att det har hänt någonting. Och för er som har fått barn vet att det är inte så härligt att ha sådär starka krystverkar i 1,5 timme. Man blir ju helt slut. Och så gör det så otroligt ont. Och nu så börjar det bli liksom lite, det börjar bli lite bråttom och de undrar ju varför han inte kommer ner med tanke på att verkarna är jättestarka. Så de höjer simulerande droppet, de höjer jättemycket så att mina kryssverkar blir bara starkare och starkare och starkare och samtidigt så fylls det på fler folk i rummet nu och ska hjälpa till. Och nu för att försöka få ner huvudet så börjar vi hålla på och byta positioner och jag får stå på
på alla fyra, jag får stå på gåstolen, jag får sitta på pallen och jag får prova att dra, lägga på rygg och dra i ett lakan för att få liksom extra kraft, och ingenting funkar. Också under hela tiden så har ju jag så starka krystvärkar. Nu känns de som tortyr, för att de har ju också höjt droppet till jag vet inte vad. Vi provar massa olika positioner i alla fall. Ingenting funkar. Nu börjar det bli väldigt stressigt i rummet och de provar massa olika grejer. De börjar dra i mig så här under varje verk. För att försöka, och jag vet inte om det var för att de skulle få se huvudet eller vad det var, men de drar i mig, och samtidigt när verkarna kommer nu så kommer det en barnmorska och trycker ner bebisen i magen. Vid det här laget så typ skriker jag av smärtan, och nu så ser de också att hans puls börjar gå ner och blir oroliga över det. Så nu kommer in en läkare, det kommer in en barnläkare, rummet fylls på med folk, och nu känns det ganska mycket som det gjorde när Sam föddes. Det här att man ser så många stressade ansikten på samma gång medan man har så där ont och jag liksom känner sig så hjälplös. Och det är väldigt, väldigt obehagligt såklart. Men hans puls går ner mer och mer när värkarna kommer. Och nu så börjar de prata om vi ska prova med sugklocka. Och jag, nu har jag så ont och jag, liksom, jag bara skriker och liksom säger att jag orkar inte mer. Liksom, hjälp mig, hjälp mig, hjälp mig. Och samtidigt mellan värkarna så ser jag på skärmen som mäter hans hjärtljud att de går från, under hela förlossningen så har han haft runt 130 och hans puls går ner till 5. Och det blir bara, för varje sekund som går så blir det mer och mer stressat, och de nu ropar alla på varandra. Det är liksom ingen, det blir bara mer och mer kaos. I alla fall, de bestämmer sig för att vi provar med sugklocka, och då känner jag att på något sätt så känns det skönt, för att då vet jag i alla fall att han kommer komma ut snart. Och så att de provar den. Det går inte, och hans puls sjunker mer och mer och mer och mer. Flera gånger så är pulsen inte där. De drar några gånger med sugklockan, och hon, den här läkaren som gör det, har ju panik nu. Och alla ropar på varandra. Någon ropar om att höja droppet, någon ropar om sugklockan. Någon ropar på mig och ser så att jag liksom är okej. Det blir en sån här mardrömsscen igen. Och jag har ju också så fruktansvärt ont. De har höjt det här droppet till liksom max, max, max. Så att det känns ju som att jag liksom, det känns som att jag klyvs i tu typ när de här krystvärkarna kommer. Så jag bara liksom vrålar av den här smärtan och samtidigt försöker trycka ut bebisen såklart. Och mellan värkarna, vilket är liksom, det är bara några sekunders mellanrum, så kollar jag ju på den här skärmen och ser att han inte har någon puls. Jag ser ingen puls på skärmen. Och nu är det liksom, folk skriker i rummet. Och jag skriker, och någonstans här så börjar det forsa blod från mig. Och när jag säger att det forsar blod, så det forsade blod. Då trycker de på någon knapp och säger att det måste bli snitt, han måste ut. Och det här är ju väldigt suddigt, men Tom har återberättat väldigt mycket. Och då säger de bara att nu kommer det gå väldigt fort, vi måste springa. Så då springer de genom sjukhuset med mig. Och ja, det går väldigt, väldigt, väldigt fort. Och jag kommer ihåg att jag håller, hon, barnmorskan som har varit med mig hela tiden, jag håller henne jättehårt i armen. Och jag är ju helt borta mellan alla de här verkarna som fortfarande kommer hela tiden. Men jag minns att jag försöker få henne att lova mig att han är frisk. Och det är liksom det enda som jag har i mitt huvud. Så jag bara håller på och liksom lova att han är frisk, lova att han är frisk. För att det sista som jag ser är att han inte har någon puls. Så att jag tror ju att liksom det värsta kommer hända.
Och så kommer vi till operationssalen som redan är fullt med folk. Och jag blir sövd. Tom får vara i ett annat rum. Och nu är ju jag borta, uppenbarligen. Så att från Toms perspektiv här så sitter han och väntar i ett annat rum. Och är ju helt, han är helt förstörd. Men de kommer ut med bebisen väldigt fort till hans rum. Och då lägger de honom på något bord där de ska undersöka honom på. Så han får hjälp att andas med en sån här syrgasmask. Och så tar de massa prover. De tar blodprov i huvudet. Och han får sån här EKG tror jag att det är. Och Tom får vara med och hålla i hans hand under tiden. Sen så vaknar jag upp. Och det kommer jag inte ihåg någonting av. Vad jag tänkte då när jag vaknade upp. Men Tom har berättat att de alla var väldigt snabba på att säga till mig att bebisen lever och att han mår bra. Eftersom det sista som hände var ett totalt kaos bara. Och så kommer de med honom till mig och så får han ligga på mitt bröst. Jag kommer också ihåg att jag var väldigt, väldigt nojig över hur han mådde ändå. Och bara frågade, jag frågade alla jag såg, frågade jag liksom 100 gånger om hur han mådde, om han hade fått några skador eller om han, ja, för att jag hade varit så rädd det sista jag var. Vi fick ett rum ganska fort. Det var väldigt mycket fix efteråt med mig och med honom. Men jag hade ju tappat så mycket blod, jag tappade 1,8 liter blod. Så att jag fick massa sprutor och så fick jag, det var olika dropp och sen efter en sån operation så får man också antibiotika och det var bara stick överallt, sprutor, mediciner och väldigt mycket bara. Och det bara pågick hela tiden under de 3 dagarna som vi var där. Och han fick ju göra lite extra kontroller i och med att det blev ett urakut snitt och att han inte hade mått bra i slutet på förlossningen. Det som då hände i alla fall under förlossningen och varför det gick så fel, det var att hans ansikte han låg med ansiktet först och satt fast. Han kunde inte rotera neråt med huvudet och så kunde de se, det kunde de se sen när de snittade att hans navelsträng låg ett varv runt halsen och att navelsträngen var kort och det kan tydligen göra att, eller ja, då är det också som att de sitter fast. De tryckte ju så hårt på min mage neråt för att få ner bebisen. Och det gjorde förmodligen att en del av moderkakan lossnade. Och det var därför det kom så mycket blod helt plötsligt. Jag tror egentligen att min kropp fortfarande är lite i chock. Det känns som att jag går runt och låtsas vara lite stark just nu. Även om jag känner mig väldigt lycklig. Och jag är väldigt, väldigt liksom tacksam såklart att han mår bra. Jag har aldrig känt sån enorm liksom tacksamhet över någonting innan. Det är så konstigt vad man klarar av. Att man är med om en sån grej och sen så kommer man hem och ska vara liksom en stark mamma och det känns konstigt liksom att man går från den där mardrömmen och sen så ska man komma hem och så ska livet fortsätta som vanligt liksom. Nu håller han på att vakna. Såklart så har han redan åkt på en förkylning. Det gick liksom inte att undvika när man har en 3-åring hemma. Jag känner mig ledsen över att jag var så rädd innan och att jag tog så mycket mod till mig och skulle göra om den här grejen. Och att det slutade ännu värre än vad det gjorde när Sam föddes. Även om den här förlossningen var bättre på alla sätt innan så slutade det ju verkligen inte så som jag ville. Och det är väldigt, väldigt synd. Jag ville inte ha ett trauma till, om man säger så. Och att det känns lite som att min kropp väljer att typ trycka bort det just nu. För att jag inte orkar, helt enkelt. Men även om jag
känner så och att det blev som det blev, så är jag samtidigt, som jag sa, så är jag så himla tacksam att det gick bra. För att han är frisk och jag är frisk. Och det är ju det som är det viktiga. Det var min förlossningshistoria. Det kommer säkert vara lite rörigt, men det får det bli. Men jag tänkte att jag i alla fall skulle introducera min lilla son för er. Här är han. Han vägde 3,380, precis som Sam gjorde. Han var 50 cm lång, så han var 1 cm längre än vad hon var. Men annars var det ganska spot on. Jag kanske inte sa vad han hette. Han hette Hjalmar. Hjalmar Ljungqvist har vi här. Det får vara det för den här gången. Vi kommer ses 2 gånger till innan vi säger hej då. Så att istället säga att vi ses nästa gång. Ni får gärna som vanligt komma med förslag på vad jag ska göra för video nästa gång, om ni vill ha